Gisela klarar 1-1 borta mot Öster efter en kvittering av dig, Tommy Thelin. Hur stor är besvikelsen att det bara blev oavgjort? Nej, men den är grymt stor. Vi vill ju vinna, eller vi behöver vinna. Så den känns lite som nästan som en förlust. Det ser ut som ni inte var beredda från start. Hur förklarar du svaga inledning där i första halvlek? Det var jäkligt lamt, men det är svårt att förklara, jag vet, men klart att det är mycket bättre. Sen blev ni bättre i andra halvlek, tycker jag. Du gjorde 1-1 i 64 minuten. Berätta om målet. Jag kommer inte ihåg vem jag fick bollen av, men de har tjatat på mig att jag måste komma ta egna avslut istället för lite passning hela tiden. Och idag fick jag en meter, så tänkte jag, då drar jag till och så satt den. Öster, tycker jag, skapade fler chanser än ni och var närmare 2-1. Finns det någon glädje att ni klarade att vara gjort ändå? De kanske skapade det för mig. Jag kanske är lite blind där, men jag tycker att vi hade lite farligare, hetare chanser än dem. Men 1-1 kanske är rättvist. Man är fyra upp, poäng upp till säker mark. 5 matcher återstår. Hur ska ni ta igen de här poängen? Nej, men det är bara att jobba på liksom. Det är en klyscha, tråkig jäkla klyscha, men det finns inget annat att göra liksom. Vi får ta på oss på stället och hoppas poängen till en.